Squand! Bygg med sand under vattnet! Ett fantastiskt undervattensäventyr! Du kan forma Squand till precis vad du vill! Och bygga fantastiska figurer under vattnet! När du tar upp det, torkar det som med magi! Squand kan användas om och om igen! Och torkar varje gång som du tar upp det! Vart tog sandslottet vägen?